Hallå, hallå! Hej! Kvällens gäst, han skulle egentligen ha blivit chef inom pappersindustrin. Istället så blev han höjdare i popindustrin. Tillsammans med ABBA så blev han en av världens största superstjärnor. Han är faktiskt här. Han heter Björn Ulvaeus. Vad skönt, de verkar komma ihåg dig. Det verkar nästan så, va? Eller hur? Ja. Du blir det fortfarande lite ABBA-hysteri varje gång du visar dig så här? Nej, det gör det inte. Nej. Det är ganska skönt, för att, speciellt i Stockholm ska jag säga. Det kommer ju ändå fram folk, kan jag tänka mig, eller hur? Ja, det gör det ju. Vad säger de då? Förvånansvärt många säger thank you for the music. Ja. De flesta tror att det här är första gången han hör det. Ja. Finns det några frågor som jag ska akta mig lite för? Det kan vara bra att veta så här. Nej, jag tror inte att det finns något sätt du kan förolämpa mig. Eller... Nej. Vilken utmaning! Ja, det finns inte en chans. Du kan börja prata om Agneta Fältskog och min skilsmässa exempelvis. Okay. Det gör ingenting. Bra, då ringer jag in det för den var 10 frågor på. Ja, okay. Det kommer till det. Ja. Nakenbilder? Inga problem. Nej, okej. Nej. Ja, det här är ju spännande. Vi ska verkligen summera i slutet. Inget något problem. Jag har aldrig haft en gäst som har sagt det. Säger du det? Nej. Du, vi ska faktiskt börja med att titta tillbaka på din fantastiska karriär, såklart. Så ska vi krama varandra och njuta. Sin musikaliska fostran hade han fått av en mandolinspelande fader. Plus det som man hörde på radio naturligtvis. Never go playing round. Baby, those are the rules. ABBA, det är en showis. Här är Abbas musikverkstad. Det måste man inte åtminstone ha notpapper och penna när man skriver musik. Vad vi gör här, det är nästan mer att vi gör melodier som man ska kunna ha kvar i huvudet, va? When you were lonely, needed a man. So I say thank you for the music. Waterloo heter melodin. Det är en låt som vi känner mycket väl. I was running around in my neighborhood in Lidingö outside Stockholm. It was like a rhythm, you know. I live, I breathe, I eat, I sleep. ABBA. Give me. This is the most orgasmic moment of my life. Du, var det självklart för dig att du skulle bli popstjärna? Nej du, alltså jag skulle bli civilingenjör. Varför då? Därför att jag hade 2 farbröder som var otroligt framgångsrika företagsledare inom pappersindustrin. Ja. Jag såg upp till dem och tyckte det där. Framgång tror jag var någonting som från början som jag väldigt gärna ville ha. Varför då, tror du? För att lite grann revanschlust. Min familj var liksom lägre medelklass. I en stad där min farbror var, och hans familj var nummer 1. Och vi var långt där nere. Fast jag såg ju på nära håll hur min kusin som var 1 år äldre fick allt det där som inte jag fick. De italienska skorna och rubbet. Så min mamma sa, nej det har inte vi råd med. Så någonstans där tror jag att jag kände, jävlar en dag ska jag också. Fick-kusinen alltså. Du snackar alltså. Eller hur? Ja. Men du, hur upptäckte du musiken då mitt i allt det där? Jo, på gymnasiet så spelade jag i en hobbygrupp som spelar amerikansk folkmusik framförallt. Och så mitt då, det sista året när jag skulle koncentrera mig på plugget, så blev vi upptäckta. Liksom i en amatörtävling.
Sånt där är ju osis. Alltså. Ja, det är osis, eller hur? Och vi fick en hit alltså 1963 samtidigt som Beatles kom. Och jag förbannade mitt öde. Liksom. Om jag nu skulle ha en hit, varför kunde jag inte vara i en popgrupp? Du var inte nöjd alltså? Nej, det var jag inte. Hela tiden fanns det en inre önskan om att vara med i en popgrupp. Och jag pratade om en grupp som hade det vansinnigt löjliga namnet Hootenanny Singers. Ett av de sämsta namnen i världshistorien. Men vi sjöng ju liksom såna snälla slagers och sånt. Det var inget tufft överallt. Okay. Men du, det med att du pausade plugget och så där, det var ändå en självklarhet. Nej, alltså det var så där som man bad till Gud, en hit till, snälla. Ja. Så att jag får åka en sommar till. Och alla tjejerna och allt. Plötsligt står jag där och så står de och skriker. Ja, det var så. Det var lite tufft med tjejerna innan. Det var jättetufft. Det var dött. Jag var nästan dött. Ja. Jag var tvungen att dansa för att få brudar. Jaha, Ja. och det var du bra på? Nej, jag var ju rusig på det. Men när jag blev poppig då så slapp jag det. Och tänkte du hela tiden att du skulle tillbaka till plugget? Ja. Ja. Men då hade jag träffat Benny också och vi hade liksom börjat ett litet samarbete där. Och när fattade du att det var helt kört då? Att det blev ingen skola? Ja, det var faktiskt en jul. Jag skulle börja på universitetet igen i januari. Men då ringer faktiskt Benny till mig på jul och säger: du, han spelar i en grupp som heter Hepstars. Med ett lika löjligt namn för övrigt som och han sa: vi har en turné över nyår i Finland. Och vår gitarrist, han är i Spanien och han vägrar komma hem. Aha. Det var faktiskt så. Alltså, kan inte du vara med oss och på den här turnén bara? Nu börjar vi lägga pusslet här. Det är alltså Benny Anderssons fel att du inte har en utbildning, Björn. Ja. Du, 2016, apropå Benny, blir ju ett väldigt speciellt år för er. Då har det gått 50 år sedan. Jag vet till och med att det är 5 juni har det gått 50 år sedan ni träffades. Vi träffades, ja. Ja, bara det, va? Ja. Va? Kommer du ihåg hur ni träffades? Kommer du ihåg ögonblicket? Ja, det är rätt fantastiskt. Det var en festplats utanför Falköping på Olleberg. Och de hade lirat och var på väg ut och vi skulle in och spela. Och så såg vi liksom, fan det är de va? Ja det är det. Vi stannar. Och så stannar de också. Så klev vi ur bilarna liksom och morsade och sa tjena. Och så sa vi att imorgon så åker vi in i lumpen, för vi skulle göra lumpen i Linköping. Och då skulle vi ha ett stort party kvällen innan. Och så sa vi till dem, men kan inte ni komma på det? Party i Linköping. Så på natten ringer de och någon av dem och säger, vad fan är ni någonstans? Vi är Linköping nu. Och nej, det är Linköping. Ja men okej då. Och så drog de järnet. Det var mitt i natten? Mitt i natten från Lidköping till Linköping. Det verkade så enkelt allting på den tiden. Så mitt i natten bara, vi kommer hela gänget. Det var ingen poliskoll, ingenting. Nej. Men det slutade med att Benny och jag satt på morgonen när solen gick upp, så hade vi blivit utkastade för att vi spelade där inne på hotellet. Utkastade och vi satt under någon stor ek tror jag det var, ute i parken utanför. 2 gitarrer och lira Beatles-låtar. Men det var så det började. Ja, men det där är ju er nya musikal. Va? Ja. Björn och Benny under korkeken. Ja. Och så sätter sig Benny på ett bi i slutet. Är ni lika varandra? Hur skiljer ni er åt, tycker du? Han har haft genom åren mycket mer självförtroende än jag. Det är väl en av de stora skillnaderna. Är du den som målar fan på väggen lite grann inför en premiär? Eller så? Ja, lite grann har det varit så. Ja. När jag får ett anfall av dåligt självförtroende så kliver jag ur mig själv och pratar med mig själv och säger, du, titta på det där och det och det. Det gick ju bra. Du kände likadant då. Det kommer att gå bra nu också. Det låter och ju det helt sjukt. funkar.
Det funkar? Ja. Okej. Du, det hände ju någonting med dig och Benny när ni fick in lite tjejer och kvinnor i livet, eller hur? Ja. Det brukar ju göra det. Din tjej Agneta och Bennys tjej Anne-Frid. Ja. Var det svårt att komma på ett namn till gruppen? Ja, vi brottades med det. Ja. Men alltså, det var ju så att vi var ju liksom kända alla fyra. Alltså, de sa ju... Först så sa de Agneta, Benny, Björn och Anne-Frid. På radion och sådär. Ja. Eftersom de spelade så ofta så började de dra ihop det. Så det var de som drog ihop det till ABBA, inte vi själva. För Festfolket hette ni en stund, ja. Ja, men det var... Ska du dra upp Det är väldigt folkligt annars. Ska du dra upp det? Det var ett av lågvattenmärkena, verkligen. Vem satte det namnet? Ja, det var inte vi själva. Jag är säker på att det var någon sån där reklamsnubbe. Ja, men det där är samma som mig. När det går dåligt så skyller jag bara på någon annan. Ja, eller hur? Det är en klassiker. Och vi sjöng andras låtar. Ja, såklart. Ja. Du, vi har hittat ett första tv-framträdande. Jag tror inte ni har inte riktigt hittat ABBA. Inte med Festfolket. Det var lite gulligt för du sa innan här, du kommer aldrig kunna förolämpa mig. 1-0 till mig tydligen. Ja. Vad skönt. Visst att skulle komma. Till slut. Ja. Det här är december 1970. California, here I come, right back where I started from. Where flowers are flowering in the sun. It's morning and only bird is singing, everything is on this fair. Don't be late, that's why I can hardly wait. So open up that golden gate, California, here I come. Det var till och med innan Festfolket. Ja, det är till och med det är så. prostitution, kallas det. Så. Ja. Men hur mindes du den där tiden? Var det kul? För det var ju lite mer spex och... Nej, det var inte kul. Nej, det var inte det. Det var liksom att sing for one supper. Ja, det var så? Ja. Det var alltså betala hyran och så. Att Var ni överens om det på något sätt? Eller var det... Ja, alla var i samma situation. Ja. Festfolket så skulle vi vara roliga och sjunga lite kabarélåtar. Benny och jag hade ett nummer, han och jag, där vi hade 2 jättestora såna här polkagrisklubbor. Okay. Och mössor med propeller i. Ja. Jag minns att vi var på Trädgården i Göteborg, en nattklubb. Och liksom, vi hade liksom 3 eller 4 i publiken ibland. Och det var så tråkigt och det kändes... Det här håller på att bära åt något håll som det inte ska. Nej. Så totalt fel. Men då hade vi spelat in en låt i Bennys och mitt namn, fast det var tjejerna som sjöng mest på den, som hette Hej gamle man. Så fick vi plötsligt en hit med den medan vi höll på med detta eländiga festfolk. Och vi tänkte, kanske vi ska sjunga fler av våra egna grejer. Och så gjorde vi det och så märkte vi att det här funkar ju. Och bra blev det. Vad kommer du ihåg av den 6 april 1974? Jag gick och vankade i korridorerna där och liksom var så vansinnigt nervös. Det var alltså då ni vann Eurovision Song Contest? Ja, just det. Ja. Och var ni nervösa allihop? Alltså förstod ni? Ja, absolut. Och jag trodde ju aldrig någonsin att vi skulle kunna vinna. Nej. Men Benny trodde såklart att ni skulle göra det. Ja. Faktiskt. Var det så? Ja. Och när jag vankade omkring i korridoren och inte vågade titta på den där resultat så stod han och räknade i huvudet. Ja, nu är det klart, vi har vunnit. När det var 5 kvar som skulle rösta eller något sånt där. Ja. Och du hade ingen utbildning, så för dig var det väldigt viktigt att det så här... Det var väldigt viktigt. Ja. Men det var ju inte mer än rätt. Det var ju han som hade berövat mig den. Ja, visst. Det var lätt för honom att vara så där avslappnad. Ja. Björn, vi ska prata mer om ABBA och om ditt nya projekt som du kallar för Experiment. Hörnan är strax tillbaka. Sitt kvar, vi ses snart. Välkomna tillbaka. Här sitter jag med den legendariska Björn Ulvaeus.
Du, Björn, handen på hjärtat, har du någon gång utnyttjat att du ändå är Björn från ABBA? Ja, det har hänt. Det har det. När du säger det så kommer jag speciellt på en incident där jag verkligen hade nytta av det. Och detta var efter vi hade gått in i den här pausen. Då hade Benny och jag bestämt oss för att skriva Chess tillsammans, musikalen tillsammans med Tim Rice. Så vi åkte till Moskva för att göra research. Lite som spioner, det låter nästan spännande. Men vi var högst officiellt och vi blev mottagna som kungar. Alltså. Jaha. Men en kväll, en mycket blöt kväll, så kom vi sent tillbaka till hotellet som låg mitt emot Röda torget. Och då hade det fallit nysnö som ingen hade gått på över hela Röda torget. Och det var stjärnklart. Och så då bestämde sig en amerikansk teaterproducent som var med och jag för att vi måste ta en promenad runt detta fantastiska torg alldeles ensamma i nysnön. Ja. Så gick vi dit och så blev jag så där som man kan bli, så där fullständigt jättepinknödig. Ja. Så där så att det går inte, man liksom måste. Och det stod ett hus där och jag tänkte, och jag ställer mig mot detta hus. Det är väl ingen som ser detta. Det är ju mitt i natten. Men då, när jag var färdig, så kommer det ut 2 ryska soldater med såna här mössor och k-pist. Åh, herregud. Och jag fick reda på sedan att det var någon slags högkvarter för dem. Som jag hade pinkat på. Och jag tänkte, det här är Gulag. Nu är det ytterligare en paus på gång. Ja, nu är det en riktig paus på gång. Så kom jag på att jag hade några idolkort i min ficka. Och liksom peka och så. Då var det lugnt, va? Det var helt lugnt alltså. Då skrev jag autografer på Röda torget till soldaterna. Vilken tur! Du är i full gång nu med ett nytt projekt, Mamma Mia The Party, på Tyrol, Gröna Lund här i Stockholm. Berätta, vad är det här för någonting? Ja, det kommer sig av att vid föreställningar av musikalen och när man tittar på filmen och så vidare så är det finns det någon slags Mamma Mia-värld, en slags stämning. Feststämning nästan skulle man kunna säga. Och Gröna Lund har byggt om Tyrol. De som har varit där kommer aldrig känna igen sig. Nu går man in i Grekland. Det är ett litet torg och sen är det en grekisk taverna och det är olivträd och fontän och där får plats 450 sittande som äter och dricker gott. Och under tiden så får de sig till livs också en liten historia i realtid. Och det är Nikos, värdshusvärden och hans fru och de som jobbar med honom som den historien utspelas emellan. Du, när det gäller det här Mamma Mia The Party så ska vi ta och titta på ett litet klipp. Det här är bara från repetitionerna, men redan nu tycker jag man får en känsla för vad det egentligen är för något. Och hur känner du nu då? Nu är du mitt uppe i projektet. Ja. Premiär i januari. Just det. Vad är känslan just nu? Ja, men den var ju häromdagen just det där att fan, jag satt igång nu då. Ja, det är så. Ja. Det här är ju ett stort experiment. Det är ingen som har gjort det här förut. Nej. Så att vi vet ju inte riktigt hur publiken reagerar alla gånger. Men nu har vi liksom haft ett par previews med publik. Så nu ser vi, nu kan vi stuva om och göra lite mer kompakt här och var och så vidare. Och det håller vi på med hela hösten, för det öppnar inte förrän 20 januari. Och jag vet, intresset är ju väldigt högt redan nu. Ja, verkligen. Du, har du något drömprojekt kvar, Björn?
både Benny och jag börjar känna lite grann att vi borde nog skriva en musikal till. Okej. Ja. Ja. Är det så att du känner att det finns en kvar någonstans i kroppen? Ja, precis. Ja. Precis så är det. Vad skulle du vilja att det innehöll? Så där? Nej, jag vill hitta den där idén som man känner, det här kan jag hålla mig i. Ja. I alla väder. Den här idén är så bra. När man börjar tvivla på sig själv så kan man gå till den och säga, den där idén är bra. Okej. Så var det med Kristina från Duvemåla och Utvandrarserien. Där kände vi liksom, oj, vilken bas vi har att stå på. Ja. Stort lycka till med Mamma Mia The Party. Vi kommer att titta allihop. Och framför allt, tack för att du kom hit. Björn Ulvaeus! Tack Björn!